mätt jag blev. Tack för maten. Det finns jordgubbar till efterrätt. Nej tack, jag ska sticka. Jaha. Vad ska du? I hamnen, några kompisar kommit in. Ja, vad är det för kompisar? Du känner dem inte. Men de heter väl något? Varför vill du veta vad de heter? Ja, varför får jag inte veta? Jasmina, Malena och Alexandra. Går de med din klass, eller? Jag sticker nu. Kan jag få lite pengar? Ja, men du är hemma senast 12. Pappa kommer igen till midsommar. 2. 1. Och inte en minut senare. Ja, okej. Och så ska telefonen vara på. Ja, den är alltid på. Och du ska svara när jag ringer eller smsar. Ja, okej. Tack så mycket. Hej då. Ha det så kul nu då. Hej då. Är du inte nyfiken på vilka hon ska träffa? Jag menar inte att låta som värsta hönsmamman är, men midsommardagen här ute, den är rätt vild. Vadå? Vad menar du med rätt vild? Ja, men det är fester, fylla, en hel del droger. Ja. Är det någonting annat som kan gå ganska vilt till här på midsommar? Alltså på riktigt var det sliskigaste jag någonsin har hört. Jag vet. Ja, men i alla fall. Vad tror du? Är det någonting som skulle kunna hända? Ja, kanske om de håller truten.